ideal kontra relgas. Så när är en gas ideal? Ideal betyder alltså att uppfylla allmänna gaslagen. PV är lika med NRT, kanske hört. Men det här är per kilo, så vi har delat med antal kilo. Så får vi specifika volymen i kubikmeter per kilo. Så får vi ämnesberoende gaskonstanten och så temperaturen i Kelvin. Så där är allmänna gaslagen. Och när gäller den? Och då ska det här diagrammet som ett TV-diagram, ett av de typer av diagram vi pratar om. De har temperatur, till exempel Celsius eller Kelvin här. Och specifik volym i kubikmeter per kilo här. Det vill säga det är inversa densiteten. Densiteten är kilo per kubikmeter. Så ju högre densitet, desto lägre specifik volym och tvärtom. Så här nere är det låg specifik volym och hög densitet. Så hur bra funkar den här lagen? Ja, den är 0% fel jämfört med tabellvärde, alltså det rätta värdet att säga för en viss gas. I det här exemplet. Och går vi hit bort till lite högre tryck, så vi tar här en isobar. Första var 10 kilopascal. Får vi 0% fel här ute. 1 megapascal och så här mycket V, om man tittar på den här axeln, så får vi 6% fel här. Men för 1 megapascal och lite högre specifik volym, alltså lite lägre densitet, så får vi lite bättre resultat, alltså 0,5% fel. Och vad menar man i boken när man säger att det är fel? Ja, vi tar PV lika med RT. Vi löser ut V. Så V lika med RT genom P. Stoppar in gaskonstanten för det här ämnet gånger temperaturen genom trycket, så får vi en förutsägelse från allmänna gaslagen för vad specifika volymen borde vara enligt den. Men slår man upp i tabell då, så får man att det är det här värdet som inte riktigt stämmer. Och då får man procentuella felet genom att ta skillnaden mellan uträknade värdet minus riktiga värdet genom uträknade värdet. Och så får vi 6% fel. Det är alltså det den här sexan betyder. Så man gör om den här uträkningen för varje punkt i det här TV-diagrammet. Så får man hur många procent fel det är. Så vi har alltså 0% fel här, 0,5% här, 6% här. Och ju närmare vi går kritiska punkten, det vill säga högre tryck, så blir det värre och värre. Så 10 megapascal, som är alltså väldigt högt tryck. Atmosfärstryck är här emellan någonstans. 100 kilopascal atmosfärstryck. Så går vi upp till väldigt högt tryck, så börjar vi få ordentligt fel. Allmänna gaslagen ger 50% fel nästan vid den här punkten. Fast det blir lite bättre om man har samma höga tryck med lite lägre densitet, lite högre specifik volym. Och ännu värre om man går ännu närmare kritiska punkter. Så man kan säga att bort det här gröna området, som alltså är låg densitet, hög specifik volym och hyfsat hög temperatur, så gäller ideala gasen till bra approximation. Max 1% fel är det här strecket här. Så till höger om det här strecket är det max 1% fel, och du kan lugnt använda PV lika med RT. Vid kritiska punkten och överhuvudtaget här innanför den här mättnadskurvan, så ser det ganska dåligt ut. Du räknar ut den här volymen, så får du 153% fel av den här ekvationen. Då kan man fråga sig, varför lär vi ut ekvationer som ger 153% fel? Ja, det är för att det här har att göra med matematiska modeller. Det här är en matematisk modell, en väldigt enkel modell för riktiga gaser, som ofta inte gäller men ibland gäller väldigt bra. Så det beror helt på vad man tänker göra med den. Ta ett annat exempel som idealgas har fel. Isobarer för idealgas ser ut så här. Eftersom PV är lika med RT, ska man lösa ut T. Så i ett TV-diagram så skulle det alltså vara en rät linje som ges av ett konstant tryck. Så ett visst konstant tryck, till exempel atmosfärstryck, så skulle det alltid ha en sån här isobar som ser ut som precis en rät linje. Tänk efter att förstå varför det här ekvationen beskriver en rät linje i TV-planet. Vi vet att egentligen, så när jag kommer hit, så är den ganska hyfsat rätt, den riktiga linjen, men i alla fall alldeles platt här, för det här var ju en isobar. Och det är konstant temperatur och konstant tryck under just den här fasövergången här, från till exempel ånga till vätskeblandad ånga till vätska. Och den här mättnadskurvan är definierad så att det är ju den som är just den här fasövergången. Så enligt allmänna gaslagen finns det ingen sån här hack här. Och det skulle inte bli någon fasövergång alls. Den skulle bara gå rakt ner här. Vilket ju är fel. Det är inte det som händer i verkligheten. Vi kommer att prata om nästan idealgas. Van der Waals gaslag är en förbättrad version. Som är
Om man sätter lilla a lilla b till 0 så får man tillbaka pv lika med rt. Så det är en något mer komplicerad ekvation. Vi kommer prata mer vad den betyder, men bara för en idé redan nu. I exempel 3.13 i boken, sidan 145 i min upplaga, så ger van der Waals gasslag 5% fel, där allmänna gasslagen skulle ha gett 39% fel. Ett särskilt exempel vid ganska högt tryck. Och jämför gärna med tidigare diskussionen var i TV-diagrammet funkar allmänna gasslagen bra. Jo, här ute. Så van der Waals gasslag fungerar också bra lite mer till vänster än vad allmänna gasslagen gjorde. Och det ska vi prata mer om sen. Och varför den funkar bättre. Och förstår man varför den funkar bättre här, så kan man förstå vad är det för brist i allmänna gasslagen som gör att den i vissa områden funkar väldigt dåligt. Så när man har det här att saker inte funkar, då vill man gärna ha något som funkar. Och den här herren, James Maxwell, visar oss hur man gjorde. Så från flervärmeanalys får man relationer mellan termodynamiska egenskaper som alltid gäller, inte bara för idealgas. Så den här ekvationen, som vi ska jobba lite med, är lite avancerad för den här kursen, men bara att man har sett att det finns en ekvation som alltid gäller, som, där man får relationer mellan specifik volym, temperatur och inre energi U per kilo. Den här ekvationen står i kapitel 12.4. Man behöver förstås inte plugga in, utan till och med bara få någon känsla att det finns ekvationer som alltid gäller. Och då kan vi testa vad händer om vi stoppar in allmänna gaslagen. Så har vi en idealgas, PV lika med RT, löser ut P, derivata med oss ändå på T, derivatan av dp dt blir r genom v. Kolla att du är med på det härifrån. Stoppar vi in det här uttrycket så får vi 0. Det vill säga allt det här som står här, den här integralen här, är 0. Så för en idealgas så gäller det att skillnaden i inre energi mellan två tillstånd är integralen över cv dt. Och är cv approximativt konstant i ett intervall så blir det bara cv gånger delta t. Och det var den gamla ekvation vi hade för tillför man visst mycket värme. Så ändras inre energin på ett visst sätt som ges av bara värmekapaciteten gånger temperaturändringen. Men i allmänhet ser vi alltså att man skulle kunna behöva såna här extra bitar. Så lite mer om partiella derivator. Om man tänker sig en yta. Så vi tar till exempel en gas som beskrivs av en PVT-relation som är som någon slags yta i PVT-rummet. Då måste vi veta någonting om hur funkar det med. Om jag vill veta lutningen, hur gör man en lutning på en yta? Det är inte bara en linje som vi brukar prata om, till exempel på mekaniken. Då har vi verkligen en yta med flera variabler. Enligt tillståndspostulat behöver vi bara två variabler. Så behöver vi aldrig ha mer än så här mycket variabler. Så har vi V och T här nere och så P här uppe. Så tar vi den här ytan, så skär vi den efter konstant T. Det är det här betyder. Det är P, det är V vid konstant T. Betyder, välj en temperatur, till exempel 275. Kryssa in den här. Skär den här ytan ut efter det här linjen här. Och då får du en lite krökt kurva här. Titta härifrån. Då ser du den här krökta blå kurvan så här. Och derivatan i den här grafen är precis som jag brukar tänka på en derivata. Det är alltså lutningen i den här punkten på värdet på V här. Så det är det här som flervariabelanalys betyder för oss. Det är bara att har du en yta så får du derivata genom en precis vanlig envariabelanalys. Bara att du måste tänka dig att du håller en variabel konstant i det här fallet. Så ändrar du aldrig temperaturen utefter den här linjen. Du håller temperaturen konstant. Du ändrar volymen. Och då kan du rita en sån här vanlig tvådimensionell bild. Och har vi det här i huvudet så kan vi prata om vad en exakt differential är. Det låter väldigt matematiskt. Vi kommer att se att det är väldigt konkret vad det betyder i termodynamik. Så har du tillstånd 1 som beskrivs av ett visst V och visst T. Tillstånd 2 beskrivs av ett annat V och ett annat T. Så kan du se att relationen mellan P, V och T ges av den här ytan. Som alltså en funktion av två variabler. Och då finns det flera sätt att gå från 1 till 2. Så vi börjar med först gå den här biten. Och sen gå upp där. Då får vi först den här biten. Som är dp, dv med konstant t. Utefter här alltså. Och sen får vi den här biten. Som är den här biten uppe. Och totala ändringen här i dp. Får vi som, det är alltså höjdskillnaden. Så hur mycket höjdskillnaden är mellan den här punkten och den här punkten. Det borde inte spela någon roll för höjdskillnaden. Om vi går andra hållet, så vi går först hit och sen dit. Så ser ni att vi bara plussar upp två saker. Dp dt gånger dt. Dp dv gånger dv. Och vi får samma höjd i bägge fallen. Går vi ut efter ena riktningen sen andra. Spelar ordningen ingen roll. Men så är det alltså inte alltid. För om det alltid vore så vore det ingen idé att snacka om det. Så om en differential är exakt.
så måste det här gälla. Att har jag dz lika med m gånger dx plus n gånger dy, där m och n är funktioner av x och y. Så om inte det här gäller så går det inte att skriva det som en höjdskillnad i den här formen. Och kan man inte det, det vill säga gäller inte den här ekvationen, så skriver ett delta. Gäller den här ekvationen som står här, så kan vi skriva d istället för delta. Och de som går att skriva så här, de kallas termodynamiska potentialer. De är egenskaper som beskriver tillstånd, till exempel tryck, volym och temperatur, åtminstone under vissa förhållanden. Så matematiskt så är exempel på en sån här, prova den här differentialen om den är exakt. Vill du veta mer om det så gå gärna till Golde Tobosjins gratisbok på den här sajten. Kapitel 2, sidan 89 står det mer om det här. Men det enda vi behöver veta nu egentligen är, prova den här differentialen y dx plus x dy. Stoppa in i testet här. Det vill säga, ta det som står där, derivera med avseende på y, får 1. Ta det som står här, derivera med avseende på x, får 1. Det får alltså samma svar i bägge fallen. Ekvationen är uppfylld, testet för exakthet är uppfyllt. Så det här är en exakt differential, vi får skriva ett rakt d om vi vill. Men jag provar den här istället, delta v lika med y dx plus 0 dy. Testet är inte uppfyllt. Passa gärna och kolla att du är med på det här om du tycker det känns lite jobbigt. Det betyder att när vi bara har den här y dx som vi sätter 0 här, så är den här inte exakt eller inexakt. Och det betyder för oss som är viktigt är att om man skulle integrera den här differentialen y dx från till exempel 0,0 till punkten 1,1 i xy-planet, så ska man få olika svar om man räknar så till exempel, eller så. Prova gärna att göra det själv. Titta här om ni inte hänger med. Matten här är inte jätteviktig att följa exakt i detalj, men bara att man har någon känsla vad det betyder att någonting inte är en tillståndsegenskap. Och ett viktigt exempel på det är arbete. Så gammalt vanligt arbete i Joule. Skriv på den här kursen delta V. Och till exempel PDV, alltså arbetet när man har ett visst tryck ändrar volymen, till exempel trycker en pistong på en gas. Det arbetet är vägberoende i tillståndsplanet här. Så vi ritar PV. En prick här är ett särskilt tillstånd. Om vi går först hit till det här tillståndet, sen tillbaka, får vi ett nettoarbete. För att det här inte är en exakt differential. Det är tur. Annars skulle en cyklisk process som pumpar fram och tillbaka aldrig ge något arbete, men det gör det. Samma sätt, värme är inte en tillståndsegenskap. Ett system har inte någon viss värme, även om vi brukar säga det i vardagslag. Så är det inte en tillståndsegenskap. Därför att delta Q är vägberoende. Men om man delar med temperaturen så får man någonting som inte är vägberoende. Och det är en matematisk grej som kallas integrerande faktor. Så det här S här kallas entropi. Kommer komma tillbaka till mycket. Och det är alltså en tillståndsegenskap i motsats till värme. Så man kan säga att entropi, en av de bra sakerna med entropi är att det är en slags tillståndsegenskap som motsvarar värme tillförsel eller bortförsel. För er som gillar matte så finns det en nära relation till Stokes sats som man pratar om på en kurs som ni kanske läser parallellt. Om och endast om nabla kryss v lika med 0 existerar en funktion f sådant att v är nabla f. Det här, om man tittar på det så här ser man ingen relation med det vi sa tidigare. Men det är precis samma sak. Har vi ett konservativt kraftfält, kallas det i fysik, så motsvarar det den här ekvationen. Och från den kan man då bilda en sån här exakt differential som är v-vektor skalärprodukt. Det är vår tillståndsfunktion. Bara för att visa att det är precis det här man pratar om när man pratar om Stokes sats. Exakt kontra inexakt differential. Tillståndsfunktion kontra icke-tillståndsfunktion. Men det Maxwell gjorde i alla fall var då att säga, det här exakta differentialerna ger oss matematiska relationer som leder till Maxwells relationer som vi betraktar på den här kursen. Här är till exempel Maxwells fjärde som säger att derivaten av entropin med avseende på trycket när man håller temperaturen konstant är lika med minus derivaten av volym med avseende på temperaturen när man håller trycket konstant. Och det viktiga för oss är nu bara att högerledet är välkända storheter. Ingenting tycker är så konstigt med volym, temperatur, tryck. Men entropi är lite obekant, går inte att mäta direkt. Så det ger oss ett sätt att tabellera entropi till exempel. Här är ett exempel hur man testar det. Exempel 12.4. Testa Maxwells fjärde för ånga. De här betingelserna. Då slår man upp i tabell. Man hittar olika tryck, olika temperaturer. Man väljer det man vill ha. Så försöker vi räkna ut den här derivatan i tabellen. Det är en ändringskvot. Vi slår upp ena. Vi tar ena temperaturen, andra temperaturen. Och räknar ut, slår upp volymerna. Specifika volymerna. Så får vi den här ändringskvoten. Det är samma sak för entropin.
så hittar vi entropin i tabellen också. Men nu måste vi gå så här i tabellen. Förut gick vi uppåt och neråt. Och nu går vi vänster och höger i tabellen. Och då får vi en kvot som enligt Maxwells relation ska vara samma som den här kvoten. Vi säger att det inte är precis samma. Det är inte för att Maxwell hade något fel. Utan för att tabellen inte är en perfekt derivat när man tar ändringskvoten. Men till god approximation i den här tabellen så ser vi att det är samma sak. Och det var alltså Maxwells fjärde som sa det. Vi kan använda Maxwells fjärde och andra Maxwells relationer för att få de här allmänna relationerna som jag tog upp tidigare. Till exempel det vi ofta kallar CP, som vi sa kan bero på, det kan bero på temperaturen. Vi kan kalla det CP0 som jag gjorde tidigare i en graf, som är CP vid nolltryck. Man kan fråga sig varför sa jag nolltryck om inte CP beror på trycket? Jo, i allmänhet beror CP på trycket och inte bara på temperaturen. Och den här ekvationen finns i boken i kapitel 12. CP minus CP0 ges av den här integralen. Stoppar vi in idealgas här, PV lika med RT, löser ut lilla V, tar andra derivatan, prova att göra det själv, så får vi 0 här. Det vill säga, för idealgas beror CP verkligen inte alls på trycket och vi kan bevisa det matematiskt. Och har vi inte idealgas kommer det inte att bli 0. Vi får ett bidrag här som ofta är försumbart men inte alltid. Här är ett exempel. Räkna ut CP0 för vattenånga vid tillika med 400 grader från tabell A2. Det var en tentuppgift. Prova sen att kolla vid lite högre tryck, till exempel 3-10 megapascal. Vad blir CP då? Gör en ändringskvot. Kolla att du ser att det blir inte riktigt CP0. Och det här är alltså rätt svar för det här som står i tabellen. Vi kommer prata mer om sen att vi kan ha något mittemellan. Vi kan prova med vår formel, van der Waals gaslag, stoppa in i den här formeln. För exempel 3-4 megapascal, då får man ett hyfsat svar. Markerar med lite gröngult där. Och vad händer för högre tryck? Och det här är alltså nästan idealgas. Det funkar inte perfekt. När vi får högt tryck så slutar det här också funka. Men i alla fall en formel som man använt utan att använda tabellen. Så man har flera olika angreppssätt är alltid det bästa.